Då ska ni vara välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Linköping. Det är Frölunda som vinner 4-0. Och Dan Tagnes, vad säger du så här direkt efter matchen? Ja, det är väl två lag som har blandat och gett inledningsvis, spelat med hög högsta nivå och låg lägsta nivå. Och det är väl lite ytterligheter som möts här idag då, när Frölunda kommer upp med en kanonprestation och vi inte alls kommer upp i den nivån som vi gärna vill spela på. Och det är väl det som har varit lite vårt dilemma här inledningsvis. Vi hittar ingen jämn, hög, lägsta nivå som vi behöver ha när vi möter lag som Frölunda. Vi möter lag som förväntas vara i toppen av serien. Och då, ja, det är två lag med ganska identiska spelidéer. Och det vi kan säga så här, när vi mött Frölunda i två matcher nu, Frölunda hanterar farten betydligt bättre än vad vi gör. Deras spel med pucken är mer distinkt, den är mer exakt, vilket gör att de kommer iväg snabbare, kommer iväg med mer folk och innebär att de får en lättare resa i pressspelet också. När vi har strul med att spela oss ur egen zon, det är oftast ett första pass som ställer till det lite för oss. Vilket gör att vi blir lite spretiga i laget och får inget tryck i det vi gör. Vi kommer iväg med för lite folk om vi kommer iväg överhuvudtaget. Så att det är den stora skillnaden. Frågor? Nej, du har några få kort att spela ut när det, i andra perioder när det inte går som vi vill. Du kan ta en timeout och du kan gapa själva eller du kan försöka bygga. Istället för att ta en timeout så valde vi att byta målvakt. Vi valde att vaska om lite i kedjorna och så försökte bygga de spelarna som var på isen. Vi fick väl inte riktigt den effekten vi ville, men i alla fall så kunde vi stoppa en blödning och så det var inte mer. Det var inte så att vi utsåg Jonas Gustafsson till den stora syndabocken i Skandinavium, utan det är ett av de korten du kan spela ut som tränare. Fler frågor? Här går vi till dig, Johan. Vinst. Säger du om matchen? Nej, det är skönt att vi kan studsa tillbaka efter de två senaste matcherna och med en prestation som ikväll. Vi får ihop hela vårt spel som vi bara har gjort stundtals i korta perioder i matcherna tidigare, får vi ihop på ett bra sätt idag tycker jag. Mattsson där bak ger oss ett fruktansvärt lugnt, spelar kanonmatch igen här ikväll. PK är bra, powerplay inte så vackert där på slutet, men vi levererar i alla fall, får någon kasse där. Så att det är skönt att det är viktigt för oss, tror jag, att få sätta ihop så pass många bra minuter som vi gjorde ikväll. Ja, för ni har ju snackat lite om det här, kan jag misstänka, på både träningar och så vidare. Och känner ni att ni får ut det här nu, det ni har pratat om i den här matchen till att börja med? Ja, i stora delar tycker jag. Avslutningen på matchen här, jag tycker vi slutar vårda pucken på, som vi gjorde tidigare här mot slutet. Och det blir lite onödigt skakigt där tycker jag, samtidigt som Linköping pressar på där. Men jag tycker vi kan hantera sista 10 minuterna i den här matchen lite bättre där. Men vi är lite sköra där, ibland det blir lite skakigt. Men vi redde ut det på ett bra sätt idag. Frågor? Nej, nu nöjer vi oss. Tackar för dagen. Tack. Okej, Johan.